Vad då trolla? Alltså, jag var, men vad då var det nog mer? Någon typ stängde in Ludvig i typ sten. För då? Okej, det var inte jag. Jag stängde in... Men varför? Ah, mörk musik. Mörk musik confirmed! Det var creepy pasta. Va? Jag måste hitta ingång i Ludvigus. David, jag vet ingången, sluta nu. Yes, jag hittar den. Jag hittar den, jag grävde i. Herobrines ingång! Gamesplan, Sefton! Men vad är det här för skit? Det här är fan läskigt nu. Någon typ gjort en gång här med redstone torches. Va? Jag får se. Schwarzen. Så kommer hit! Jag blir skadad! Akta! Då har vi en till gång! Ja men herregud, såg du inte den? Men vad står det här? Stanna där du är! En hund! Akta en hund! Fladdermus! David, var är du någonstans? David, han stängde ingången, han stängde uppgången. Herobrine, jag kan se Herobrine. Det är Herobrines name tag. Jag kan se Herobrines name tag. Jag kan se Herobrines name tag. Jag kan se Herobrines name tag. Han är uppe i vårt hus, David. Han är uppe i vårt hus. Han är uppe i vårt hus. Hans name tag. Han teleporterar sig. Nej men han stängde skit. Du kolla bakom dig. Han stängde igen gången under oss. Jag vet, jag grävde upp. Ja, men han stängde gången bakom oss också. Game's playing at South Garden. Vem är det som har byggt det här? Det är Herobrine. Ja, men nej. Herobrine! Sluta! Han är där! Kolla på han! Nu försvann han. Trevligt. Han försvann hitåt. Ser ni Herobrine? Ja, efter precis. Vart? Det står något här. Jag har gjort FPP och sen så har jag stängt av både micken och vad heter det, högtalarna, så jag har inte hört vad ni har sagt. Men vad då menar att ni ser honom? Det här modet är väldigt bra, för då får man gratis torches. Va? Redstone torches. Va? Det här modet är ganska bra, för man får gratis redstone torches. Mod? Plugin kanske? Ja men nej. Alltså seriöst? Ja. Nej. Var? Alltså va? Men hallå, du vet Herobrine, det finns footage av Herobrine som är verkligen riktigt faktiskt äkta. För Herobrine har funnits i spelet. Och så har han ingen name tag, fast nu så har han name tag helt plötsligt. Och det makar inte sens. Så antingen så är det plugin. Alltså, ni vet väl att alla uppdateringar från 1.6 och framåt, alla som har sett honom efter det, så har han haft name tag. Ja, men det är för att alla har varit fake, för att de inte vet hur man... För det är för att det har bara blivit borttaget av spelet, så det spelar. Det de har haft skrivit typ... De har skrivit typ removed Herobrine typ 50 000 gånger. Men det är bara för att skrämma folk. Nej, faktiskt... Om man skrev Herobrine-sidan... Jag vet, men... Det gamla... Alltså, vad fan, nu har jag förlorat alla mina torches! Jävla Herobrine!
Herobrine är ondant. Okej, David, nu måste vi mina när det är mörkt. Okej, vi måste mina i mörker. Varför förstörde våran trappa också? Nej. David, nu minar vi i mörker. Nu minar vi i mörker. Minar vi i mörker. Vi måste, för jag har typ slut på min. Åh nej, vad läskigt. Jag ser inget, David. Men alltså seriöst, ni kan kolla mina plugins om ni inte tror på mig. Ja, men då kan jag kolla på din dator då, för man kan ju inte se alla plugins. Jo, slash, ni kan skriva så här. Ja, men man kan fortfarande gömma det. Slash. Man kan gömma vilka, man kan säga vilka plugins som ska finnas. Ja, jag har liksom varit inne på flera servrar som skrivit sånt. Och då har det, då har Skycraft, du har Anti-Hero Rhyme. Ja, jag vet. Ja, anti-Herobrine är lika med Herobrine. Nej. Fast jo, ta bort det då, så vi ser om det. Nej, men då måste jag starta om servern. Ja, men nästa gång vi startar om servern, ta bort det. Okej, men varför skulle det, alltså, kom igen nu. Varför skulle det lägga till här? Okej, ta bort alla plugins utan de som står i pluginlistan. Ja, men jag har inga andra. Hur döljer man? Jag kan göra det. Men säg hur. Det kan vara kul. Jag vill veta. Men jag vet inte hur, men det kan man kan göra. Du vet, man kan ju säga hur massa skit om hur det ska. Jag erkänner att jag är Disguisecraft. Men... Alltså David, jag kan inte hitta Ors i det här mörkret. Goddammit, här är lite sandstone så att du kan få lite hjälp. Shit, here, Brian! Aj! Ludvig, det där var du! Det där var du! Jesus, Ludvigs, Luddes, Ludvigas vän. Okej, men vi måste verkligen hitta iron! Vi kan... Jag tänker spara på min iron. Nej, vänta lite. Ja, jag hatar den här servern nu, helt plötsligt. Ska jag se varför? Jo, för att jag fan inte hittar något. Så när jag är tillbaks. Ja, jag ser... Seriöst, here, Brian bara håller på och stör, och sen så... Men så kan jag inte hitta något, så nu kan jag inte öppna sig, okej. Och så kan jag inte hitta skit. Som är, du har Herobrine. Det kanske inte är för serverns fel. David, var det där som, du som slog mig? Nej, det var det. David, sluta nu. Nej, men det var inte jag, eller vad? Du får inte slå mig. David, sluta slå mig. David, du får inte slå mig, okej. Va? Aj, jag skriver ju bara hej. Okej. Okay. It's here, right here. BSG. Oh my god, Ludvig, det här stället igen! Det här stället igen med det där huset och typ skyltar och sånt. Var? Det, jag vet inte, men det typ regnar och typ Oscar och skit och here, Ryan kommer, han går mot mig. Men nu typ laggar han så han står bara stilla. Nej, jag kommer ändå närmare. Det här är så creepy. Varför, men jag spelar in, vad fan han, jag ska ju bli utsatt för. Ludvig, jag spelar med in nu, så ja, gör det. Nu vet alla hur det ser ut. Varför är det? Jag tror det är Herobrine. Gantelle. Portera mig till ett litet. Jag får redigera den här videon. Ja. Det skulle vara så mycket. Alltså seriöst, tror du att man kan prata med Herobrine? Nej, men varför skulle man inte kunna göra det? Därför att han är en... Han har satt ett eld på huset! Han har satt ett eld på huset! Herobrine, eld? Ja, det brinner. Vad fan? Herobrine, järna skit! Röt färgspel är inte på saker, de brinner. Nej, det är inte på. Så de brinner liksom inte. Fan, Herobrine, sluta! Han visar Herobrine på oss. Hjälte hjärna. Creeper hjärna. Vet, aj. Det här går så dåligt, jag har inte hittat en jävla orb överhuvudtaget. Är det någonting med den här mappen så att man inte kan se? Nej, vad säger jag? Så att det bara är sten. Är det så? Han satt ute! Han sprängde mitt jävla... Nästan en del av mitt jävla hus. Nej! Han sprängde!
Kolla, kom och kolla. Gå in på servern och kolla. Hur länge? Gå in på servern. Men jag kan inte, jag gör FPP. Ja men bajsa på dig. Nej. Jo, kolla David. Alltså, jag hörde så en TNT bli ignited och sen så sprängdes det här. Som tur var så sprängdes inte våran chest. Han kollade ju våran chest då. Den var öppen. Han la in en written book och i den står det punkt before I was dead. Någon prankar oss nu alltså. Ja men någon tog bort stenlocket här nu. Det här är något hackat för det ska stå liksom. Om det är en written book ska det stå vem som har gjort det så. Akta David, akta! Akta, akta! Varför var det en knapp där? Hund, döda hunden! Döda hunden! Vad är det som händer? Okej, David, jag måste skaffa ett nytt svärd för mitt svärd håller på att ta slut. Okej, luddiga svärd. Och jag vill ha kvar mitt luddiga svärd för det är typ det bästa svärdet också. Jag tycker att vi borde typ ta chesten, eller allt som är i chesten och springa. David, vi tar och lägger en chest, okej? Okay? David, ta allting som är värdefullt och lägg det i en chest. Vid spanen. Vad är värdefullt? Diamonds, emeralds, mästare. Bara ta allt. Okej, det här blir bara värre och värre. Det känns som att snart kommer han typ majsa på allt. Försiktigt. Akta! En del av mina items försvinner helt random. Seriöst. De försvinner helt random. Han byter plats på mitt inventory. Alltså här är lite läskigt. Om jag ska vara helt seriös. Alltså. Varför? Allting blir. Varför blir det natt helt plötsligt? Därför att Herobrine tycker det. Okej, vidare. Kan du sluta gömma commands och sen typ låtsas vara Herobrine? Vad sa du? Jag har inte varit såhär. Sluta springa vårat hus och typ massa svajer. Men sluta tro att det är jag. Alltså det är inte jag. Jag gör FPP. Ja men hur lång tid kan det ta att en gör en FPP? Det ser ut gjort i typ en halvtimme. Ja men jag vill få bra betyg så jag gör det ordentligt. Till skillnad från vissa andra. Man får inte bättre betyg för att man gör en bra. Nej, men det kan ha skillnad. Det kan göra skillnad. Om de är bättre så får man. Då är det lättare för mig att ge dem bra betyg. Han har skrivit en skylt. Jag ser dig och torch. Och dessutom så jag kan inte hitta tillbaks. Varför är jag så dåligt? Jag gör allting som har i kistan nu. Nu sticker vi härifrån. Ska vi byta hus? Ja, vi får bygga ett hus någon annanstans. Där ja, du vet David, vi bygger hus. Vi bor vid hos mästarfåglarna. Jag har ägg i en enderchest, vi kan inte flytta därifrån. Kan vi inte bara sluta köra på den här servern? Nej, det är kul. Kan vi inte spela BF3? Vi kan inte låta Herobrine vinna. Okej. Vi måste bygga ett hus någon annanstans. Slash spawn hero. Ryan. David, varför slog du på mig för? Jag slog dig. Jag vet inte. Jag vet inte. När jag hade dött så typ la hon mitt huvud och. Var hon. Aj! Som ja. Hon som var OP. Operator. Alltså. Overpowered. Ja. Ska vi. Oj shit. Mitt svärdsan! Jag kan köra på low brightness. Jag kan köra på lägsta brightness, sen då blir det mycket läskigare. Herobrine's warrior. Alltså kan du fixa våran
David, har du tagit bort furnacen också? Ja, jag tog typ furnacen, kisten. Okej, okay, då kan alltså seriöst, han har flyttat på mitt inventory, det är fett läskigt. Fast han gör exakt samma saker hela tiden. Akta! Vad är det där för ljud? Gast! Det var gast, var det? Jaha, slash play sound var det. Eller om det är plevinet. David, det. Brinna runt mig. Jaha, oj. Fast jag hörde det också. Vad är det? Det kom typ eldpartiklar. Var är det någonstans, David? Var är det? Jag är här vid något hus. Jag är i gatan, tror jag. Så var det en Herobrine Warrior som typ är helt galen. Server closed!